Men god dag på dig! Eh, vi kommer att eh, idag kika på några av de eh, nyheterna som eh, kom i och med CSS version nummer tre. CSS version tre kommer ju att vara en ganska så framträdande version av CSS under ganska lång tid framöver. och... Eh, det har kommit en hel del nyheter i CSS-3. Det kommer nyheter i CSS-3 varje dag till och med och jag tänkte vi kan väl ta och kika på några saker som finns i CSS-3 som inte tidigare funnits. Vi kommer att kika idag på exempelvis Clamp. Minmax och fitt Content för att se till hur de här sakerna kan användas på en webbsida. Det som är bra med de här modernare teknikerna är att vi behöver inte på förhand veta eller säga precis hur stor en sak ska vara. Vi kan låta helt enkelt webbläsaren bestämma hur stort saker och ting ska vara. Det gör ju att responsiviteten blir på något sätt automatiskt på ett trevligt sätt. Vi börjar med Clamp. Clamp är ett CSS-direktiv. Alla de sakerna som vi går igenom idag är saker och ting man kan skriva i CSS. Det är alltså ingen JavaScript eller något sånt där märkligt utan det är ren CSS. Istället för att säga att storleken på någonting ska vara 317 pixlar så kan vi använda istället Clamp för det där. Clamp vill veta tre stycken saker. Clamp vill veta det minsta värdet en pryl kan få. Den vill veta det största värdet en pryl kan få. Och den vill i mitten veta vilket värde vi helst vill ha. Låt oss säga att vi gör en box. Jag kan då säga att bredden på den här boxen, precis som vi ser i koden här bredvid mig. Bredden på den här boxen ska vara och nu använder vi Clamp. Jag säger Clamp 200 pixlar, det vill säga det minsta värdet som box kan få är 200 pixlar. Den kan aldrig bli mindre än 200 pixlar. 200 pixlar är vårt absoluta minimumvärde för hur bred boxen kan vara. Sista värdet i Clamp är 400 pixlar. Det betyder att den här boxen som vi definierar upp den kan växa upp och som maximalt bli 400 pixlar bred. Skulle det vara så att eh, skärmytan gör att eh, helt enkelt saker och ting kommer att vara någonstans mellan 200 och 400 pixlar stor. I sådana fall så landar vi på Preferred-valet. Jag vill helst att den här saken, den här boxen ska vara 50 bred. Så den försöker att göra boxen 50 bred men den kommer aldrig bli större än 400 pixlar och aldrig mindre än 200 pixlar. Men 50 det kommer den att jobba sig på att försöka att vara så nära 50 som möjligt. Clamp är ett jättebra sätt att definiera upp storlekar på. Kusinen till Clamp heter Minmax. <laughs> Minmax eh, definierar ungefär samma sak. <laughs> den definierar upp en storlek på någonting och eh, det som är specifikt då för Minmax är att Minmax har, som namnet kanske antyder, två stycken värden som vi skickar in i den. Ett minimum och ett maximumvärde. Saker och ting kommer aldrig att bli mindre än minimumvärdet och saker och ting kommer aldrig att bli större än maxvärdet. Exempelvis i koden här bredvid mig. Jag har definierat upp en container. Den här containern har kolumner och storleken på de här kolumnerna, det är två kolumner som vi kan se. Storleken på kolumnerna är minmax 150 pixlar en fraction. Och nästa kolumn är storleken minmax 200 pixlar 2 fractions. Okej, om vi nu definierar upp det här. Vad är det för någonting som händer? Första kolumnen kommer minimalt att bli 150 pixlar bred. Den andra kolumnen kommer minimalt att bli 200 pixlar bred. Om vi drar det åt andra hållet, hur stort kommer det vara? Första kolumnen kommer att ta upp en fraction av ytan som vi har tillgänglig och den andra kolumnen kommer att ta upp två fractions. Så den andra kolumnen kommer maximalt att bli dubbelt så stor som den första kolumnen. Så på det sättet så kan vi då se till att definiera upp storleken på till exempel våra kolumner i ett grid att vara. Med hjälp av Minmax. Minmax vill veta två saker som bekant. Hur minimalt kan det vara? Och hur maximalt kan det vara? Så, det där var Minmax. Vi hoppar in på den sista delen här. Fit Content. Fit Content ser till att hantera utrymmet som finns mellan Min och Max på ett lite bättre sätt. Låt oss säga att vi har en Sidebar som i exemplet här bredvid. Eh, bredden på den här Sidebaren ska vara Fit Content. Jag definierar bredden för Sidebaren så att den här kommer att vara absolut minimum 200 pixlar. Men den kan växla upp och bli upp till 25 procent stor av den container som den ligger inom naturligtvis alla storlekar har att göra med containern som prylen finns i. Så sidbaren i det här fallet kommer ju antagligen att finnas inom någon form av container eller liknande och den här Sidebaren kommer att få en bredd som minimalt är 200 pixlar och kommer att kunna växla upp att bli upp till 25 procent bred av skärmen. Så på det sättet funkar Fit Content. Varför inte hoppa in på en pryl till? Det här lovar jag blir den sista prylen vi ska kika på. Auto. Auto är den som du antagligen redan har använt tusen gånger. Auto betyder helt enkelt det att vi låter webbläsaren bestämma bredd på saker och ting. Och bredden på den här grejen kommer naturligtvis att baseras på innehållet i den här grejen. Om jag säger till exempel att för en bild så gäller att den ska vara maximalt 100 bred och höjden på den här bilden ska vara auto. Okej, vad händer då? Jag har en bild. Bildens bredd har vi definierat upp så att den maximalt ska vara 100 bred men vi berättar aldrig hur hög bilden ska vara. Det som webbläsaren gör är att den kontrollerar hur många pixlar bred är bilden för tillfället och vilket format är bilden i? Låt oss säga att det är en 16.9 bild som vi har lagt på webbsidan. Om bilden nu för tillfället är till exempel ett visst pixelmått brett så kommer webbläsaren att räkna ut hur många pixlar hög bilden borde vara. Allt det här sker på grund av att vi har använt ordet auto för att bestämma hur stor den här saken ska vara. Så kort och gott då. I CSS 3 så har det tillkommit väldigt många smarta funktioner. Många av de här har med responsiva webbsidor att göra. Vi behöver inte längre säga att den här saken ska vara si eller så många pixlar bred. Det finns i färdigt format i CSS 3 olika sätt vi kan använda oss av för att låta webbas, webbläsaren baserat på vilken situation den befinner sig i att helt kan bestämma vilken bredd och vilken höjd saker och ting ska ha. De funktioner som vi kan använda för sådana här saker. Det finns flera till naturligtvis men de vanligast använda är Clamp, Minmax och Fit Content. Auto har du säkerligen rätt bra koll på redan nu men Clamp, Mimax och Fit Content är de stora puckarna som kan avgöra hur stora saker och ting ska vara. Som du kanske anar så nyttjandet av media queries blir ju inte större och större i och med att CSS 3 har stöd för att kunna i ren CSS definiera upp hur storlekar på saker och ting ska vara. Naturligtvis så kommer vi fortfarande att använda oss av media queries under antagligen lång tid framöver men anledningen till att använda just media queries blir ju lite lite mindre när man kan definiera upp storlekar på samma sätt som man definierar upp mycket annat i CSS. Sådär! Nu kikar vi på lite praktiska exempel på det här tycker jag.